Hej och välkommen till tredje avsnittet av Stenkoll, frågesporten där vi ger er svaren. Vi ska än en gång börja med att presentera vårt kära programvärd, som är ingen mindre än Rebecca. Ja, tack för det Eetu. Och god kväll på er och välkomna till det tredje avsnittet av Stenkoll. Fint att få vara här med er igen. Det här är ju också sista avsnittet före finalen. Men nu, kära tittare, jag måste börja tyvärr med lite dåliga nyheter och sen bra nyheter. För vi har gjort ett misstag i förra avsnittet. Felet gjordes i poängutdelningen av de raka bananerna. Ja, de som vet, de vet. Det betyder att vårt kära lag Tres Amigos fick faktiskt tillsammans 16 poäng och inte 11 poäng, så grattis till er! I det här avsnittet har vi två helt nya lag som får tävlas. Ja, Eetu, vad sägs? Ska vi ta in dem? Rebecca, jag säger att vi kör. Ja, men det gör vi! Här är kvällens tävlande lag. Lag Boing Boing består av 25-åriga Martin och 22-åriga Rasmus som träffade varandra på en hemmafest under Hangöregattan. Martin, som också kallas Jesus, kommer ursprungligen från Raseborg och Rasmus från Kyrkslet. Nu delar de nästan hemadress eftersom de bor i samma hus. Lag Tanten och Mommo består av William, 21, och Ida som nyligen fyllt 37. Grattis! De lärde känna varandra på Regnbågsalliansen där William var styrelsemedlem och Ida verksamhetsledare. William är skådespelarstuderande och Ida jobbar som vocal coach och de ser varandra som extra syskon. Ja, men ni där hemma ska ju också få vara med och tävla. Det kan ni göra på vår webbsida stenkoll.live. Där kan ni svara på kvällens kniviga frågor om ni vågar. Men nu, välkomna lagen till studion! Och specifikt, hej hej hej, tanten och mummon. Välkomna. Tack. Tack. Nu måste jag fråga av er att vem av er är tanten och vem är mummon? No, jag kan ju säga att det står i min Instagram-bio, tanten är i farten, så här är tanten. Och Ida mummo heter jag på Instagram, way back så att. Okej, okay. Så från Instagram kommer det där. Det går way back. Okej, okej, men där står det i alla fall, tack för det. Okej, okay, men över till lag Boing Boing. Ja, skulle ni säga att ni har stenkoll sådär allmänt? Ja, vi har nog. Ja. Relativt bra. Relativt bra, okej. Okay. Det var lite osäkert, men I'll take it. Men nu ska vi köra igång med kvällens första frågor. Och första frågan går till tanten och mummon. Frågan är om det andra laget. Varifrån kommer Rasmus? Det var en av kyrkliga. Andra var från Kyrkslet. Ja. Okej, nu får ni snabba på. Det var... Svar kommer nu. Kyrkslet! Rätt svar! Och där kom ett poäng. Ja, det gick hett till där. Boing boing, er fråga om det andra laget är. Hur många år fyllde Ida nyligen? 32. 32 var tyvärr inte rätt svar. Rätt svar var 37, så nu kom det inget poäng. Ja, ni fick här lite varma upp er. Och ja, det märks vem som har koll här. Ja, men nu när ni har värmt upp er så kommer vi ta kvällens första tävling, nämligen bildrundan. I bildrundan kommer ni få använda av era knappar framför er. Tanten och mummon, kan ni få höra er knapp? Okej, okay, rakt på sak där. Boing boing, er knapp. Okay, det är lite så här julfilis här. Fint. Nåja, men bildrundan kommer gå ut på det här sättet alltså. Vi kommer visa att er en inzoomad bild som sakta men säkert zoomas ut.
Och er uppgift är att under tiden lista ut vad bilden föreställer. När ni tror ni vet vad svaret är, trycker ni snabbt på knappen och svarar. Om ni svarar fel, går chansen över till det andra laget. Kära deltagare, har ni stenkoll? Ja! Super! Då kör vi igång med första bilden. Okej, ganska tydligt redan vad det är här. Det lönar sig vara snabbt på knappen. Här zoomas den ut. Och tanten och mumun. Ett gosedjur. Ett gosedjur. Och det godkänns! Specifikt är det en nallebjörn. Se på det här. En riktigt fin nallebjörn. Ja, bra, bra. Nu över till nästa bild. Kom ihåg att poäng står på spel. Ja, här börjar den zoomas utåt. Ja, när ni tror ni vet vad det är så tar ni och trycker på knappen. Tanten och mumun igen! Fiskarsax. Och det är rätt svar! Här kommer fiskarsax. Eller specifikt sax. Yes! Okej, nu kommer den här bildrundan sista bild varifrån ni får ännu kan samla ihop poäng. Boing, boing, jag tittar på er här. Okej, här kommer sista bilden. Ja, och här är bildrundans sista bild. Ja. Tanten och mumun. En julstjärna i fönstret. Och det var rätt svar! Här kommer julstjärnan. Okej, det var ganska, det gick ganska snabbt det här, det är imponerande. Tyvärr så har det nu lite, ja, yes, kanske jag måste... ser inget härifrån. Aha, okej, okay, ni ser ingenting, ja, okej. Okay. Men för vi går vidare till nästa del kommer vi se på poängställningen för stunden. Tanten och mumun har fått hittills 4 poäng. Och Boing Boing har fått 0 poäng. Ja, kanske det blir bättre. Vi får se. Fantastiskt, men då ska vi gå över till kvällens nästa del, vilket är blixtrundan. Deltävlingen där många poäng står på spel. I blixtrundan kommer en från vardera lagen att duellera i att svara rätt på så många frågor som möjligt under tidspress. Alla frågor har 2 svarsalternativ och deltagarna svarar på varannan fråga var. Tiden för blixtrundan är 100 sekunder. Deltagarna har därefter 5 sekunder på sig att svara på varje fråga. Om svarstiden går ut får motståndaren besvara frågan. När tiden tickat ner till 0 är spelet över. Nu är vi i blixtrundan. Här kommer ni få turvis svara på frågor med 2 svarsalternativ. Och vi kommer att börja med lag Boing Boing. Har ni förstått? Super, då kör vi igång. Vilket år stängde rockklubben Nosturi? 2011 eller 2019? Rätt svar. Vad heter restaurangen som kallas Sikala? Seahorse eller Sir Nelson? Seahorse. Rätt svar. Vilket år ordnades Eurovisionen i Helsingfors? 2004 eller 2007? Rätt svar. När öppnades Helsingfors metro? 1969 eller 1982? 1982. Rätt svar. Var kan man se HIFK:i spela ishockey? I ishallen eller Helsinki Arena? Ishallen. Rätt svar. Vilken gata gick Freddy på enligt hans sång? Tredje linjen eller Helsingegatan? Helsingegatan. Tyvärr, fel svar. Vilket band spelade en konsert ovanpå Stockmans klocka år 2005? Him eller Hanoi Rocks? Him. Tyvärr, fel svar. Hur kommer man lättast från Munksnäs till Skatudden? Med buss 20 eller spårvagn 4? Spårvagn 4. Rätt. Vilken gata i Helsingfors är dyrast i monopol? Boulevarden eller Skillnaden? Boulevarden. Tyvärr fel svar. I Aki Kaurismäkis film Kalamari Union, vart ifrån vart ska karaktärerna ta sig? Från Berghäll till Eira eller
från Östra centrum till Böle. Östra centrum till Böle. Tyvärr, fel svar. Hur många procent har ett annat modersmål än finska eller svenska i Helsingfors? 5,6% eller 16,2%? 5,6. Tyvärr, fel svar. Vilken färg har presidentens slott, blå eller gul? Gul. Rätt svar. Vilken gata ligger Tove Janssens ateljé på? Ulrikasborgsgatan eller Sjömansgatan? Rätt svar! Och där tog blixtrundan slut. Ja, ni kämpar hårt, men helt enkelt är det här nog inte. Nu kommer lagen få lite vila sig när vi kommer se nästa insert. Ja, i tidigare avsnitten fick vi se när Eetu både besökte Nordsjö och Brändö. Ja, men nu ska vi få bekanta oss med en annan stadsdel. Välkomna till Sörnäs! De flesta av oss har väl hört om de vanliga sevärdheterna i Helsingfors. Domkyrkan, riksdagshuset och så vidare. Men vi ska visa er någonting helt annat. Och nu har vi kommit då till Sörnäs. Säg vad du vill om stadsdelen. Vi går ändå och tittar på livemusikscenen här i Sörnäs. Området kring Sörnäs metrostation är perfekt för att se livemusik. Från punk i Lepakkomies källare till jazz på Harju Kasi eller Sörken Ruusu. Vill man ta det lite lugnare och äta en pizza medan man lyssnar på musik så är TNH en utmärkt destination. Ingen verkar spela livemusik någonstans. Men jag tror att jag har en idé. En annan låt. Det här var lite jazzy nu, kanske för din smak. Men det här, vad vill du höra? Nä, helt med. Sluta. Eetu, du blev visst lite ivrig där. Ja, jag tror man kan säga så, Rebecka. Jag måste säga att jag har blivit kär i att spela den här ukulelen och jag har komponerat ett par låtar för oss. Att spela nu med banden. För det bästa. Jag är glad att du är kär, men hej, vi måste på riktigt gå vidare nu. Men lycka till med det där, hörni. Ja. Okej, och här är vi tillbaka med våra kära deltagare. Nu kommer vi se på hur mycket poäng ni fick från blixtrundan och på er totala poängsättning. Tanten och mummon fick från blixtrundan 4 poäng och har nu totalt 8 poäng. Ja. Medan Boing Boing har fått från blixtrundan 4 poäng och har nu totalt 4 poäng. Okej, det betyder att tanten och mummon leder för stunden. Ja, men hej, nu ska vi ta lite uppvärmning. Följ med. Första yogapåsen heter halvmånen. Ja, ni får jättegärna göra det här. Okej. Det är bra, det känns riktigt skönt. Och nästa är raka bananen menar jag. Och härifrån går vi över till solen. Ja, hej. Mindfulness är riktigt bra att ha. Okej, skämt åsido, nu går vi till den egentliga uppvärmningen med frågor. Jag kommer nu testa er här bak hur bra koll ni hade under blixtrundan. Och första frågan går till Rasmus från Boing Boing. Vad kallas restaurangen Seahorse? Okej, inget svar? Okej. Rätta svar var Sikala, men här kom nu inga poäng. All right. Och över till tanten och mummon. Ja, specifikt Ida. På vilken speciell plats spelade Hanoi Rocks på år 2005? Stockas klocka. Ja. Stocka. Det var rätt. Ovanför Stockmans klocka. Och där kom det poäng. Yes. Tack för det. Bra jobbat. Men nu hör ni. Nu är det dags för sista tävlingen. Nämligen finalrundan! All right, nu är vi i finalrundan.
Jag kommer att ställa er frågor och när ni vet svaret trycker ni snabbt på knappen och svarar. Om ni svarar fel går chansen över till det andra laget. Har ni förstått? Ja! Då kör vi igång med första frågan. Första frågan är värt 1 poäng och lyder. Vilken var den sista yogapåsen jag just gjorde? Tanten och mummon. Solhälsningen. Solen. Solen. Rätt svar! Rätt svar var solen! Andra frågan värt 2 poäng. Kommer här. Hur många personer har använt baskern under programmet? Tanten och mummon. 2. Rätt svar! 2 personer! Vi går redan över till 3:e frågan värt 3 poäng. Vad heter laget som fick 16 poäng? Okej, där kom boing boing. Lönar sig, var snabb nu. Tres amigos. Och Tres amigos var rätt svar! Bra jobbat. Spänningen stiger för nu är vi vid fråga 4 värt 4 poäng. Var färdiga på knapparna. Nu kommer den. Vad hette baren som Eetu besökte först i videon? Tanten och mummon. Säg det. Du tryckte. Du sa. Ja, klockan tickar. Säg det bara. Nu måste ni ge svaret. Kalliohovi. Kalliohovi var tyvärr inte rätt svar. Chansen går över till boing boing. Inget svar. Inget svar? Okej, jag behöver ett svar. Nu. Nej. Okej, rätt svar var bar Palmu. Okej, men spänningen är nu som högst för nu är vi vid sista frågan. Värt 5 poäng. Var färdiga på knapparna. Nu kommer den. Vilken färg hade elsparkcykeln framför bar Palmu? Boing boing. Grön. Och grön är rätt svar! Och där tog finalrundan slut. Nu ska vi kolla på den slutliga poängställningen och se vem som är avsnittets vinnare. Okej. Tanten och mummon har fått 12 poäng sammanlagt. Och boing boing har också fått 12 poäng sammanlagt. Det betyder att vi har en tiebreaker. All right. Vi har en fråga till er som kommer att se vem som är avsnittets vinnare. Det här går till på det sättet att jag ger er en fråga som har 2 svarsalternativ. Ni ska trycka på knappen då ni vet svaret. Men här är det. Om ni svarar rätt vinner ni. Om ni svarar fel förlorar ni. Har ni förstått? Ja. Frågan kommer här. Vad gjorde bilen bakom Eetu då han spelade ukulele i videon? Backade eller åkte in i en annan bil? Boing boing. Backade. Backade var rätt svar, vilket betyder att boing boing är avsnittets vinnare. Tack så mycket för det här. Jag vill tacka för er alla och vi ses igen. Ses i finalen.